God morgon och välkomna till en ny vlogg. Alltså ni fattar inte hur taggad jag är på den här dagen. Jag, Eskil Gran, ska på TubeCon. Idag är alltså TubeCon i Göteborg och jag är så himla taggad. Jag är på väg till spårvagnen nu, den går 9.18, klockan är typ 5 över. Så jag har gott om tid på mig. Och sen planeras jag vara där typ kvart i 10. Alltså det typ regnar. Jag blir stressad, tänk om mitt hår, mitt smink. Hallå, jag ska hitta till arenan nu. Jag har inte en aning om man hittar. Och jag är så jävla kissnödig. Jag startade upp Google Maps här. Jo, men det är inte så långt. Det stod att det skulle vara 5 minuter, men jag vet fan. Men i alla fall, jag är så jävla kissnödig. För när jag vaknade idag så var jag typ så här svullen under ögonen. Jag vet inte, igår så drack jag lite drinkar på Pinchos med ett par youtubers som min pojkvän. Och när jag dricker så här kan jag bli, dagen efter kan jag bli svullen i ögonen. Det är samma sak när jag typ äter för mycket salt eller för mycket så här typ chips, ni vet. Då blir jag också så här svullen under ögonen, jag vet inte. Så jag drack jättemycket vatten för att den svullnaden skulle gå ner. Och nu är jag skitkissnödig. Någonting säger mig att det är den byggnaden där. Borde ju vara det. Ja, det är det. Jag är vid arenan, men jag hittar inte så bra här. Jag har sett på lite följare. Vad heter du? Rubab. Vad heter du? Eleonora. Är ni taggade? Ja. Kan ni hjälpa mig att hitta? Ja. Eller vet inte ni? Jag vet inte. Jag kanske borde ringa någon istället. Ja. Jag har kommit in, jag har fått min sån här. En liten badge eller vad man kallar det. Och kolla, jag är precis förbi den här. Jag får inte gå här egentligen. Men de sa att toaletterna var här, så jag antar att jag får gå på toan här. För fan vad skönt att ha kissa så driver ner. Kolla så här ser arenan ut. Tada! Här ska La Tubcon vara. Kul va? Hej Hanna! Hej! Jag bara hej! I och med att det här är mitt första typnastopp så ska vi gå runt lite här. Se vad som finns. Vad är det här för något? Åh, får vi sätta oss i dem? Kolla. Jag har aldrig suttit i en sån. Va? Man kan ladda mobil. Jaha, den laddar mobilen, hörna. Fett. Hej. Ska du sjunga idag? Ska du sjunga idag? Ja. Åh. När då? När då? När då? Sluta. Aha. Ta på den här. Den här. Den. Den. Ah! Ditt jävla asshole. Aj. Thomas, trevligt. Fan vad det stämde på mig. Nej men det är gräset tydligen. Alla blir elektriska. Det här ska köra femkamp sen. Hello. Tror jag. Tobias, är det här femkampen ska vara? Ja, här ska femkampen vara. Ja, du sopar så att fan, jävlar. Ja. Alltså, Amir måste vara världens flummigaste människa. Han frågar vart jag är. Nej, men jag har stått vid scenen i 20 minuter ungefär. Han skrivit Eskil och bara, var inte Thomas på rummet? Jag trodde han var här. Man bara... Så jävla korkad. Jag har faktiskt märkt min fram. Wow, Amir. I've come a long way. Damn. Oh. Nu ringer de här igen. Vi har inget rum. Hallå? Men gud. Ska jag komma med? Vad spartanskt. Stort. Gud vad kulturell. det var så mycket ytor. Ja, förstår att jag inte är jättebra. Oh, vad högt ett tag. Wow. Alltså vad gillar det så kul. Jag har gjort en snedkontor på det här. Men gud, jag är faktiskt, som jag sa, det är jättevarmt och svettigt. Och jag är jättestressad. Fint i kameran. Oh, men gud, skäms. Måste filma. Alltså, jag ska bara höja. Jag fick en käftsmäll i sen så att min näsa har blivit svettig. Nu blir det bättre. Wow, så jag säger du bara får vara snäll. Jag är svinhungrig, jag har inte ätit maten, så jag tror vi ska gå och äta något. Ja, nu är det maten. Nu är det Matti. Hej, jag tar kyckling. Kolla, jag dampar er mer. Jag ska vara på scenen om typ 20 minuter. Och scenen är på andra sidan. Här är Mikael. Hej. Hej. Men vi ska gå till det här olagliga stället igen och gå på toa. Varför har de spärrat toaletterna? Jag vet inte. Men jag går dit inte. Nu är de inte funkar så det bara... Men jag var där inne. Kolla. Amanda. Babe. Åh.
jättesvårt. Och jag ska möta Jesper i femkampen. Ja. Kommer vinna? Nej, det kommer du inte. Oj, oj, oj. Jag är sån tävlingsmänniska, jag anar inte. Hej Bea. Hej, vad gott du luktar. Så jag tänkte snäll. Jag bara, vem är som luktar så bara direkt. Ja! Ja! Kram på er gänget. Gud vad kul, oj förlåt. Hej, hej Theo. Hallå. Oh my god. Okej, kom igen, heja på lagen nu då. Hur går det? 11 och 12, nej vänta nu, 11 och 10, 10 om det är du. Så det är så, nej, lag... Nej, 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 nej. Okej, lag B har fått 23, hur många kex? 23. 23 kex. Wow. 13. Tänkte du? Här fuskas det. Okej, 13 kex, lag B. Det låter mer rimligt. Ah! Nej! Okej, bra! Jättekott! Ja! Ja, hallå! Yes! Hej, titta! Hejar du på oss? Ja! Vi vann! Såklart! Så jävla grymma! Ni är bäst! Det var ingen som skrek och hejade på oss! Nej, men det var jättebra! Det var svar, gäster var det! Kom jättemånga! Hej, hej! Hej! Jag har inte tagit min tubecon-bilden, alltså den här... Ni vet den traditionella tubecon-bilden med massa tubecon-text bakom. Så jag ska. Jaha. Så jag. Nu har ni haft er i panelen, eller hur? Vad fin det är. Vart finns... Var hey, jag har ju aldrig träffat dig. Nej. Du har aldrig det. Kramas med. Hej! Jag bara, igår. Eller vad ska vi? Men vi ska till... Men ska vi ska upp och ja, fixa det? Och sen går vi och äter. Ja. Vad ska du göra? Okej, men vi ska... Den här bilden, med tubecon-bilden. Hej! Ska vi gå här eller? Men annars måste vi gå där. Okej, mission fail. Vi hittar inte den där planschen där man ska ta kort. Så nu går vi och Amir till käket istället. Amir får ingen mat. Amir blir så aggressiv. Inte mässigt heller. Tro mig, jag kommer få mat. Det är bara en tidsfråga. Alla nyanser ner. Söker ner. Toa, sen har vi livestream. Ja, vi har livestream snart hörni. Om 10 minuter ungefär ska vi på livestream. Let's go. Och vi ska göra någon challenge av något slag. Jag tror vi ska göra en what's in my mouth challenge. Jag testar att ringa din. Amir, hur taggad är du? Va? Jag är skit. Livestream, jag hade en livestream förra gången i Malmö och det är jätteroligt. Vänta, väntar de på oss? Ja, här. Va? Nej, men de har väl inte börjat? Nej. Är vi tidiga? Är det strömavbrott? Har ni strömavbrott? Som sagt, vi har strömavbrott och det kom igång i en halv minut. Nej, knappt det. Men vi väntar fortfarande. Nu är det dags. Filmar! Jag måste bara ge en shoutout till den tjejen som gav mig den här och säga tack så jättemycket för fina lappen som jag glömde läsa den när du kom fram, men tack så jättemycket för den. Vad händer? Vad händer? Tja allihopa! Ja, du är på Snapchat. Tilda, 614 klav. Alla punkter. Jag håller på att gå lite. Ja, absolut. Följer inte jag dig? Jo, det gör du. Ja, jag bara väntar lite och känner mig. Tack så mycket. Eskil är bäst. King är nära. Prenumerera, likea. Det hör ni. Och kommentera. Vi ska ha vår meet and greet nu, jag och Marcel och Amir, men de har inte kommit än. Vi sitter här och väntar. Då kommer de. Eskil är jättebra på YouTube.
Älskar dig. Nu är vårt meet and greet klart i alla fall. Och vi ska väl gå backstage, tror jag. Titta. Eyebrows on fleek. Så fin. Tack snälla du som gav mig denna. Hissen gick sönder. Jesper, förstår ni? Jag skulle stoppa hissen från att åka och då fastnade. Jag skulle bara hålla för. Det var det sjukaste. Men kolla, den stannar ju. Den är här. Oh my god, den är hemsk. Bara kolla, den glittes. Är det någon som vill ha presentkort på Max? Vem fick det? Woo! Grattis! Är det någon som vill ha Eskils plånbok? Det blev inget. Titta! Hej! Vad heter ni? Tinny. Tinny. Nova. Vad är det? Tinny. Tinny. Jag är i alla fall på väg hem nu. Jag har precis gått ifrån arenan och står på hållplatsen på väg hem. Så jag väntar på 11, kommer om 9 minuter. Men vloggen slutar inte här, för jag ska träffa Amir och Tobias sen. Så ska vi gå ut och kolla på Eurovision på storbildsskärm på Gretas. Det ska bli skitkul. Hallå. Hallå. De är nog på promenad. Jag hittar dem. Hej, mina älsklingar. Hej, älsklingar. Hej. Jag skulle vilja ha 7 grillade lax och 7 vanliga lax och 2 avokado. Ja, vi tar med. Ja, tack. Tja. Ha det bra. Hejdå. Alltså jag köper så mycket sushi så jag behöver 2 såna här. 16 bitar. Yes! Yummy in my tummy. We are on the go again. Vi är på väg till Gretas för att kolla på den här storbildsskärmen, ni vet. Och kolla på Eurovision. Och Amir och Thomas är på väg. Så det är det. Längst fram eller? Nej, det är så reserverat för Norge på alla platser. Jag förstår inte. Vad menas? Ja, det är. Vad menas? Alltså kolla på natten. Jag är på Norge. Där står det. Jag är på Norge, så då ser jag sig där. Vi har anlänt. Men ljudet är så jävla dåligt. Man hör ju inte vad de säger. Du skojar inte. Hej Tobias. Hej Eskil. Jag har kommit, jag har ingen stol. Vad är det? Alkohol. Skål. Skål allihopa. Skål med mig här. Oh no. Vatten. Det är inte vatten. Nej. Jag bara nej. Det var nykterist. Alltså hörni, klockan är typ. Klockan är 9:30. Och jag är typ full. Ja, jag med. Men jag har ätit. Då kommer det. Amir ska dricka tequila. Tycker du om tequila för det första? Säkert. Sprit som sprit. Vilken oväntad experten Thomas tycker om. Experten. Salt, dricka, citron. I'm a professional. Vad är masken till så då? Oh my god. Yes! Yes! Bad girls go la la la. Kan jag inte svälja? Jävla hora, jävla hora. Bad, bad work. Åh, han jobbar. Kan vi ta in det här? Tobias sitter där som med sin dator och ringer till Expressen och bara, ja, hallå, det var Tobias här. Han bokstavligen jobbar på en klubb. Fattar ni att de står och sänder live just nu på Expressen? Vad håller jag på med? Hallå, vi beställde precis tequila och jag hatar tequila. Och jag älskar tequila. Hallå, citron, för favor. Excuse me. Ni flärar mig. Oj, oj, oj.
Salt, shot, citron, okej? Okay. Vet du vad jag menar? Okej, okay. Skål. Jag klarar det. Visst var det bra? Ja! Ja! Det här var ju grejer. Ja! Jag har en till på mitt tequila-team. Yes! Guys! Och vinkel. Vinkel alla tjurkan. Det här är en nörskare. Hon är kämpegrej. Det har varit kämpekul. Kommer du från Norge? Hon är med skam! Herregud, han är den snyggaste pojken. Hallå? Han har varit skitgrym! Det här är... Det här är... Jag kan gå, man! Hallå? Oh my god! Robby Ramel! Ja! Jag minns inte. Och tyvärr dog min kamera där. Men vi hade en underbar kväll. Och jag vill bara tacka alla som kom till Tjupgården igår. Jag är så evigt tacksam för all kärlek ni sprider. Och jag är så glad att jag har hoppat på det här tåget med YouTube och kan träffa så många fina människor. Och att ni gillar det jag gör, ja, jag är bara så otroligt tacksam. Så det är väl egentligen bara det jag vill säga innan jag avslutar den här vloggen. Och tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Och ja, ha det jättebra.